tillbaka till SBR Academy. Jag står idag här igen med Yorgos Barbanos och vi ska tillsammans visa hur man gör nacksving. Grunden i nacksving är att först så håller man sin hand över armbågen. Den andra handen kommer jag ta ovanför hans nacke. Men det som är viktigt här är hur jag går med benen. Ni ser, jag har satt min fot jämfört med hans fot så att det blir ett V. Min andra fot kommer bakom min fot och bildar också där ett V. Härifrån vrider jag in med höften långt ut ditåt och så drar jag. Så, över armbågen, vrid in och dra. Om vi gör det lite snabbare. Om jag vill göra nacksving i en match så vill jag försöka tajma det när han trär in sin arm. Så om vi går här och trär, han trär in. Och där slår jag nacken. Om du känner att du håller på att åka på ett nacksving så är det bästa du kan göra att vara ett steg före. Här om Albin försöker på mig. Kliver jag över med benet. Och kassar! Man kan göra nacksving från många olika positioner. En position som jag gillar att göra nacksving från är när jag har armen under. Och han försöker trä in sin bortre arm samtidigt som han går över med huvudet på den sidan. Skillnaden med det här nacksvinget är hur jag tar steget. Ni ser, jag har samma ben fram som jag har armen under. När jag sen ansätter press mot mig så kommer jag backa med den här foten, gå fram med den och slå. Det som många gör fel med nacksvinget är att man inte står tillräckligt nära med benen. Det kommer innebära att du inte får in höften ordentligt. Om jag ställer mitt ben här borta så kan inte jag få in höften hela vägen dit. Jag kommer bara få in höften hit. Och det gör att jag inte kommer få med. Så, det som är viktigt är att vi går rätt steg nära med benet och får in höften hela vägen. Här är han ingenstans att ta vägen.